Välkommen till Flash.fo i det som heter det Hekta Luches. Det är nog som är inspirerad från Fjordal Trushnal. Ja, det är det som vi vill göra. Okej, nu får jag bruka hekta som jag köpt i Glimmerdamark och till inte ligger till det snurra kvar som det. Så till en halv brudge av single, en halv brudge och så här. Ja, här blev så där ändliga luchen. Och också är det för att som chickande att vi lät oss sömnat och att vi kan låta oss på maten. Här vi vill ha shoulder som jätter vi vill under. Vi har det drömjut ganska akkurat här. Men att vi så rätt vi kan låta oss på en klassisk flotta matta som vill och vill under och vill god och se hur vi är och kan vi stanna för kan vi göra. Det kan vara att vi kommer en inspiration från Jaden och Trushnal men det var mega väl på tiden till det då. Så flott neckelack och pinnavärstift men annars och flott hår. Men annars var det också klassiskt och enkelt. Bägge som det var och smycken. Det som det var classy, simpelt och det gav så väl. Så jag bara ett av det kom husen lät det och husen kan inte göra det på maten här som jag lät mig flott och sömnligt och göra det på en flotta matta. Växt och ett gott. Jag som känner jag köpte från ASOS. Och hvis du får morgonmöte eller något annat så kunde du alltid ha en cool hatt. Jag hade en hatt från mamma som har brukt den hon ung. Så kanske det kan vara inspiration för det så. Vi ses just after torsdagen. Bye! Alltså...